So into the final 50 meters here in Sverri Nielsen of Denmark, just looking fantastic out there. Til frutjadavur og Sverri rör innløyande rundtnar og Lucerne. Han vinner boa rundtnar og kvalificerar seg Tuchel til semifinalen. Men i semifinalen i lejardagen møter han Týskaran Oliver Ziedler og i favorittor som han Sverri til å vinne gull. Her var Sverri for en av bedre byrjan, teker Týskaran seg framatter og enda Sverri Tuchel av en ørenplass. Hette er til nok til å kvalificerar seg til finalene og hever to ikke nega sida. Tvørste måte er det kanskje en firemåned at enda en ørenplass. Ja, så var det altså. Jeg kunne ha tog sammen med vondene, det er det beste. Men jeg skal ikke passe løsene på hvordan negg, altså hvordan hardt man kan dra i semifinalen. Ja. Det skal ikke regne med margin. Så jeg vil helst ha løsene ekstra som jeg kan bruke i margin. Nesten, ja. Og jeg føler at det var hardt, men jeg kan godt gjøre løsene mer. Så i margin så vil jeg gjerne prøve at jeg rekker det første 1500 meterne løkkundet på samme måte. Och så vet om jag har lyssnat extra det första 500 meter när jag vet om jag kan sporta för början eller ett lämpligt lite som så gör för det här mesta att ge väl första. Finaldagen är Kappingin till en herre och Sverige ligger en fjärde plats i största passion av turen. Vid en enda sporste mäknar han till att vinna sig fram till ett annat plats men inte fram om Týskaran. Sverige kommer mal vid tog in i 6 håll trus 13 medan Oliver Ziedler är 2 sekund tjötare vid tog in i 6-8-4-6-20. Ja, det var helt fint allt ja. Hej, så vi hoppas jag kunde fått fri vid Týskaran men ja, jag syns riktigt vi har hållit plus i uppe där första 1000 metrarna. Men där första 1000 metrarna det gick väldigt gott så som så jag hade det helt fint allt. Ta månen med sig kan. Jag vet inte man alltså han är ju starkare än det. Det kan inte lämna från. Men jag följer att kanske också vid disponeringen är snäst att det ska tåla pressa mig inte mer att det första 1000 meter nu för vi har tagit ju på annars ska vi komma in under 2000. Jag tänkte inte sure eller gott idag men allt i allt så hade jag det varit fint. Sverre ska nu till Danmark av en jahtu. OL ver om små 2 månader och han var ett väl kvar han ska arbeta vid kommande tid. Nu har vi inte sett det ordet än, men jag ser några mynter och jag har hört flera kommentarer att jag som om han är rädd att pressa av det i löpande. Men så jag tror inte det körs att han täcker på nyår och bara krusar i mållinna. Och det är alltid positivt. Vi vet att det är gott väver, det är något som han är gåvor till. Och det är att jag klarar att fylla honom så väl till mållinna. Det är alltid helt fint. Och så var vi förväntar att han blev bättre upp mot OL, men för oss på det vi hade flera ting som vi där skulle skruva på, så jag är inte säker på att det är blev så mycket bättre att vi kommer att OL. Ja, så spår ni för hur kan utvecklas mest.